Hej vänner, jag är här igen och ska visa er hur man skapar den här klänningen. För att skapa den här klänningen, vi behöver detta mönster. Vi skapade detta mönster, jag tror det var steg 2 eller 3. Jag tror det var 3. Vi skapade detta mönster här. Från här. Vi gör det så här. Här. Gör det samma sak här. Här. Vi skapade detta mönster på det här sätt. Detta mönster ska se ut som det här. Om vi ser i svart tyg här, det kommer att bli så fin och ska vi se smalare ut i svart och ett annat färg här. Vi kan sätta arm här, vi kan sätta arm. Och nu ska vi skapa ett annat klänning. Här mönster som jag har skapat i steg 3. Jag tror det var steg 3 vi skapade detta mönster. Från detta mönster ska vi skapa ett annat klänning. Vi måste mäta klänningens längd från midjemått. Här har jag 60 cm. Jag ska jobba med 60 cm klänningens längd. Här vi kan sätta 10 till 15 centimeter. Jag brukar använda 15 centimeter, men du kan välja. Du kan välja 12, 11, 14. Det beror på dig. Jag brukar vända här. Gör så här. 15, 15. Här jag har. Gör på samma sätt. Medlingål. Gör så här. Från midjemått ska jag lägga klänningens längd. 60 centimeter. Här. Kolla här. Ska jag göra på samma sätt här. Sen från midjemått gör så här. Här. Jag brukar använda detta linjal för att göra här. Men vi kan göra för frihand. Vi kan göra det på frihand också. Men det kommer att bli mycket lättare och snyggare om vi gör så här. Ska vi göra samma sätt i backstick. 15 cm här. Vi kan lägga 15 cm här också om du vill. Vi kan lägga här också, men jag använder inte det, inte en. Jag använder inte det. Men det kan göra också om du vill. 16.
Nej, 60 centimeter klänningens längd. Här. Den. Här. Gör på samma sätt här. En ton. De här. En ton. Sex ton. Inte 16, men gud. 60 centimeter. Jag glömmer hela tiden. Det är länge. Klänningens längd. Den gör så här. Klänningens längd. Här. Från midjemått. Gör så här. Från här. Gör så här. I samma sak här, på samma sätt. Backstick. En ton. Här. Klänningens längd ligger här. Den gör så här. Här. Jag ska ta bort det här och kolla. Det här sid backstick. Två gånger. Här. Backsticken. I mitten av backsticken. Vi kan klippa mot vilket sticken. Flamstick. Två gånger. Här. Mot vilket kant? Det här flamstick. Liten av flamsticken. Vi skapade en annan klänning. Jag ska klippa här. Jag ska visa er. Så. Mönster ska se ut i som det här. Sid backstick. Här. Det där ligger här. Vi skapade en annan, ett annat mönster. Det här. Från. Vi skapade ett annat från. Detta mönster. Det är jätteroligt att skapa mönster från grundig mönster. Jag rekommenderar er att göra det. Tack för att titta på.
Tack för att ni tittade på min video. Vi ses sen.